Nu? Ja, här ser du ju någonting. Du, jag har filmat fyrverkeri varje år härifrån och detta var det lamaste jag sett i hela mitt liv. Det är bara rök. Ja. Det brukar vara stora fyrverkerier. Fast, ja. Det är jävla smällar bara, ja. Ja, fast det är ju fyrverkerier. Fan, de kan inte skjuta på Stumholmen i alla fall, för det borde synas. Stumholmen är ju där. Ja, det och det ser... brukar liksom vara jättemycket här. Det låter ungefär som kriget hade kommit. Ja. Nej, nej, nej. Det är inte hela världen. Är klockan 12 med raggen? Vi skulle kunna gå ut här ute. Vi kan gå ut här ute.